Och start har vi om 5 minuter. 5 minuter till start. Försök 2 i meeting 1. Hundra meter kvar till start. De är iväg. Invändigt 1, Welk 2, Got to Dash. Här kommer 5, Digital Extreme. 1, Welk, 2, Got to Dash. Fortsatt på utsidan. 3, 5, Digital Extreme. Där bakom 6, Elegampert. Galopp för 3, Tiamo Face. 1, Welk behåller ledningen. Där bakom 5, Digital Extreme. 6, Elegampert. 4, 2, Got to Dash. Med ett Welk främst upp till 500 meter. Kilometertiden är en 10. Med ett Welk främst 1500 meter till mål, utvändigt 6 Elegampert. Diskvalificerad nummer 3, Tiamo Face, Erik Adielsson. Med på innerspår 5, Digital Extreme, utvändigt som 2, Got to Dash, 3 ytter, 9 Miss Silver. Sedan på innerspår 4, Showtime, 4 inner, 10 Betting Rebel. Lucka till 11, Captain Sisu, 12 Cavalier Brodde. Samtidigt ledande 1, Welk, upp till passeringen för 1000 meter, kilometertiden 11,4. 1, Welk, 6, Elegampert, ut på slutrundan bakom 12, Cavalier Brodde, en bit ner. Finns 7, Carissa Bo, längst bak 8, Quarto Keb. Täten bestående av 1, Welk, 6, Elegampert, där bakom i andra spår, duon 2, Got to Dash, 9, Miss Silver. På innen 5, Digital Extreme, 4, Showtime, Galopp, 10, Betting Rebel. Längre ner i andra spår, 12, Cavalier, Brodde, 7, Carissa Bo. 1, Welk, 6, Elegampert, utvändigt. 4, Showtime, nu i andra spår, 2, Got to Dash, där i tredje. Med i spåren en bit ner även 12, Cavalier, Brodde. 1, Welk, knapp längd till 6, Elegampert, där bakom 5, Digital Extreme, 4, Showtime. Lucka har blivit till utvändiga 2, Got to Dash igen, vidare spår 12, Cavalier Brodde, där kommer nu även 7, Carissa Bo.
Invändigt ett welk, sexel Gampert, fyra showtime har luckan. Ett welk, sexel Gampert, där kommer fyra showtime. Fyra showtime! Ytterligare internationell prägel på V75-tävlingarna här på Dalatravet Rom. Alldeles nyss hade vi norsk seger. Nu har vi en gäst från Åland som skräller till ordentligt till dryga 60 gånger pengarna. På väg fram här för att emotta hederspriser har vi Barbro Karlsson med sin showtime. Vi väntar fram Barbro alldeles strax. Och här kommer en glad segerkusk, ser jag. Barbro från Åland som kommer hit och överraskar många. Och du ser ut att vara jätteglad. Jag är jätteglad och överraskad jag också. Du är också överraskad? Ja, men alltså, sådana här lopp får man ju bara någon gång nu och då. Och så förde det på V75. Och du satt där och tyckte att det var trevligt att det gick så fort, för att du hade en stark som du vet, häst som du vet går ända in i mål. Ja, bara luckan kommer så. Och det gjorde den precis när den skulle komma. Ja, helt fantastiskt. Det ser ut som att du lever i en dröm nästan. Ja, alltså det här är mitt andra V70-lopp som jag kör. Så, och första gången showtime startar. Ja, 50% i segerprocent, det duger. Ja. Ja, härligt. Du ska få skriva på här du också med din namnteckning. Och sen ska du få be dig upp till den där tronen så kommer de att knäppa kort. Och hittar du på någon trevlig människa på vägen så får du ge den där påsen till den. Okay. Signerad utav skrällkusken framför andra idag. Barbro Karlsson med Showtime. Nu tar jag tillbaka pennan och så följer du med sportchefen Kai Närinen så visar han vägen.